Vi ska börja först och försöka förstå hur den här bildbåten är uppbyggd men också lite grann titta på stabilitetsprogrammet. Det kommer några olika videos här. Först så ska vi ta fram fönstren och det här är horisontellt eller vertikalt vilket man gillar. Jag gillar att denna bilden för då får jag full översikt men det är ju tycke som smak kan man säga vad man gillar. Men vi ska ju titta på hur fartyget är uppbyggt. Det är 13 däck men vi går upp i full skala. Vi ska ju först leta upp vad där inkörsporten. Var kommer vi in på fartyget? Det gör vi på däck 5 här via akterrampen. Här kommer alltså godset in och då kan vi ju lasta däck 5 bara rakt fram, det är lite pelare och annat i vägen, det är det röda. Men till övriga däck då. Ja, vill vi gå ner där nere så har vi ju på våran babordssida däck 4 och neråt. Det står movable ramp to deck 4. Och då kommer vi ner på däck 4. Jag ska kanske visa också det finns lite hjälp som kanske kan göra det enklare för er som visar ramporna men de kan också vilda. Men har vi ramporna tända i alla fall i lastplanen så får vi se om det hjälper eller inte. Så återigen in där, neråt, delbar ramp, en del in på däck 4 om vi vill lasta däck 4 och sedan en del eller då full bredd ner på däck 3. Sen är det en liten plan yta på eh, däck 3. Och sen fortsätter rampen ner på däck 2 och däck 1 och den är ju också delbar. Så en liten del in på däck 2 eller full ramp, full bredd ner på däck. Eh, och det är ju helt klart beroende på om man ska lasta tunggods eller bilar. Bilar, då har man ju lyft eh, däck 2 och däck 4. De är höj och sänkbara. Eh, men eh, det får ni göra som ni vill, men förmodligen så kommer ni lasta bilar här nere. Hur gör vi när vi ska gå uppåt i fartyget då? Ja, då kommer vi in på våran styrbordssida istället och där står ju ramp till däck 6 och 7. Däck 7, 6 och 7 höj och sänkbara däck och de är ju gråmarkerade. De är höjda här för att vi ska ha full höjd på däck 5 för tunggods. Så 6 och 7 finns inte, men rampen finns ju fortfarande kvar ändå. Den rampen tar oss upp på däck 8 där vi har en öppen yta som vi kör in för att lasta däck 8 eh, vill vi sedan vidare så fortsätter vi på styrbordssidan och så går eh, rampen uppåt och den tar oss upp på däck 10 där vi kan köra in och den tar oss upp på däck 11. På däck 11 så slutar rampen utan vi får ta oss över mitt i fartyget längs med centerlinjen och svänga aktor ut. för att köra med däck 12 eh, ramp upp till däck 12 och till eh, däck 13 upp på däck eh, sen.